Det här är det fetaste beatet någonsin. Så bara låter det hänga lite. Jag gillar varje inspiration. Är du redo Armageddon? Vem ska att det kom på tal. Här är nytt material till fiskmåsarna. Vi vill inte mästra någon. Vi är empatiska på gränsen till dumma. Och vet inte hur idétorkar känns hem till tunga. Rader kommer ut av våra munnar som manna ifrån himmelen igenom fingerblomman. Men vissa utnyttjar våran låtskatt som allemansrätt. Men DVS är inte skog och mark. Ringsluten! För DVS är permanenta brottsoffer. SVT kan suga kuken. Men vänta, Jarovski, Anagram TV2 och det finska missfostret jag glömt namnet på. Skrattmaskinerna är alltid eld och lågor. De flabbar även åt talanglösa plågor. Falska profeter med begränsade förmågor. Jag nämner inga svar, jag ställer frågor. Hur många punchlines har vi fått återberättat? Hur många av våra rader har passerat Babben Larssons feta läppar? Hur många rader kommer tillbaks till mig? Som om jag stod rappade mot en alpvägg i Schweiz. Var är mitt efternamn i eftertexten? Det är jag som gjort skämten. Motherfuck cateringassistenten. Vad hände? Ena stunden döper vi ett album och nästa är det ett skämt från Per Anderssons kalvmun. Inte deras fel, nollorna har manus. Men jag vill ändå begrava mina tims i deras anus. Var är skammen sen efter en sån fuling? Borta med vinden som en veganisk styvkuling. Om halva parlamentet kör mina punchlines och har halva parlamentet också samma ghostwriter. Och det är inte jag. Så vem är andra herrar på min fuga? Huh? Vem? Till vem ska jag styra min faktura? Om ni fortsätter är det här ett hot mot, gissa vad, samhällets innersta morot. Vad kan ni betala för att någon ska transkribera våra låtar och ta russinen ur kakan? Funkar det så håller de bara käften som du tryck på mute. Blir de påkomna så kallar de det tribute. Men där jag kommer ifrån ni kallas bajtare. MGP motherfucker, ni är hajkare. Skicka mig en lightare. Jag har en cig, jag vill lighta det. Vad är det för stil, jävla lallare? Skäla från oss, för vi är tajtare. Lägg ner den stilen, jävla talanglösa bajtare. Vad är det för stil? Vad är det för stil? Vad är det för stil? Lägg ner den stilen innan vi lägger ner dig. Detta går ut till Per Andersson. Vem? Du vet, han som stjäl allt från oss. Fitta. Göteborgare med hästaflabben. Sitter på TV och drar våra skämt som Babben. Varför svälter folk när mat är så gott? Här är en annan fråga, varför tar du från oss? Vi gjorde den plattan år 2007. Och så kommer du nu, hur långsam är du? Ge fan i vår humor om du inte klarar av den. Håll dig till att skrika och knasiga grimaser och trilla av stolen och sånt. Sluta bete dig som en äcklig jävla hora och sånt. Du kan äta kuk, du har tjänat hur mycket som helst på vårt skämt, din jävla tjuv. Hur mycket då? Jo, det har vi faktiskt räknat ut. Vi snackar flera miljoner som du ska kräka ut. Flera miljoner som borde vara våra. Betala. Men vet du vad? Vi kan bara se det som att du har fått låna. Men lån ska betalas tillbaka, det vet du. Med ränta och sånt skit, det är regler i EU. 2,4 miljoner till våra bankkonton. This i slutet is av nästa vecka pronto. Sno inte denna låten, för detta är inte ett av våra skämt. Vi ser mycket allvarligt på det som har hänt. Vad är det med dig? Vad är det med dig, Per? Nu får du ge dig, Per. Den där stilen, nu lägger du ner den, Per. Innan vi lägger ner dig, Per. Per, vad är det för namn? Det enda med dig som är det minsta ball. För när det kommer till egna skämt är du inte direkt kreativ. Du snor från oss, vad fan är det för stil? Vad är det för stil? Lägg ner den stilen innan vi lägger ner dig. Hitta. Vad är det för stil, bitch? Bitch. Bo, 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 bo. Yes.